bästa start. Då kommer vi låta hand om ledningen för Färnbring på andra platsen. Berg då på den tredje och Löfgren på den fjärde. Löfgren såg ut att vilja välja Jokerspår, men han såg att det blev upptaget där för att Berg stack ut och valde han att lugna ner sig lite. Ligger han kvar då? Han ligger på tredje platsen. Lind i ledningen före Färnebrink på andra platsen. Löfgren får den tredje. Lind får ändå ett par meters lucka här fram i ledningen just nu. Färnebrink missar ganska mycket. Får han bekymra nere, men någonting händer vänster fram eller på Färnebrink? Ja. Fortsatt så är det Lind i ledningen. Löfgren är uppe på andra platsen. Båda två sparar på Jokern till det sista varvet. Lind som avverkade första varvet på 55,11. Kan du trumma på ganska fritt där framme i ledningen. Hade ju en lucka på 2,1 sekunder förra varvet emot Löfgren. Det känns väl som det kanske har vuxit ytterligare något. Anders Lind kommer in genom årtruvan och ska ge sig ut på det sista värdet. Han var ut här på 1.48 någonting. Har nu lycka på 2,8 sekunder mot Löfgren på andra platsen. Båda två som ska ut och klara av Joker här under det sista värdet kommer att bibehålla sina placeringar. Lind ute på ordinarie bansträckningen. Likväl för Simon Löfgrens ihjäl. Ebro ut under det sista varvet. Borta i velodromen och vänder. Ed Anders Lind fortsätter ledningen. Ja, på väg sista biten in mot målet då för Linds del. På väg att ta hand om denna hitseger. Platsen 247,19. Magnus Berg kommer in på 251,37.